Det här är jag, Henry. Hejdå. En vanlig kille med ett ovanligt liv. Kango. En dag klädde min pappa ut sig till älg. Han fick resa till andra sidan och mamma hon fick en enkel biljett till sinnessjukhuset. Henry! Henry! Många ostabila år senare så blev jag en stabil banktjänsteman. Magneter? Han sa att de inte separeras i tvätten. Men en dag förändrades allt. Kom aldrig mer tillbaka! Jag tror fan det var ödet att vi två träffades. Och nu kommer jag att erbjuda dig ditt livs möjlighet. Ska du och jag öppna en restaurang i Spanien tillsammans? Är videokameran med? Aha. Uh-huh. Bra. Ja, hon kan spela din fru. Godnatt då, älskling. Nej men vad fan, så lite inlevelse. Hej mamma. Alltså, visst det var någon där spårade mig om jag ville ha 10,000 kronor. Så kanske du vaknar upp i soliga Spanien sen. Det är klart du är. Hej, stopp! En strippklubb, ja. Jag tror jag har en lösning på det problemet. Shit. Jag lärde att Berlinen har blivit saxarakeras. Jävla svin! Det är Petro. Vad blir det till? Till ljuden här. Livet ska levas. Jag menar, varför vara en blek kopia? När man kan vara ett strålande original. Ja, härligt.